Och kryper. What? Herregud, vi kommer blinka, sen går hon. Vi är 100% tillbaka i vår rätta element, tropisk värme. Och det här är guldklimparna av att bo som vi gör. Det är lite jobbigt, helt ärligt. Och det är livsfarligt att åka med den här. Nu när man är tillbaka på live igen så påminns man om hur livet verkligen är annorlunda nu. Jag känner bara hur jag börjar chippa typ efter andra här. God morgon. Jag tänkte ta lilla Vespis och bege mig till en, ja vad heter det? En hardware store. För att fixa lite grejer, Sollans popgunga. Och sen även fixa lite uppe på takräcket. Det är några skruvar som har rostat. Ni får hänga med. Det är så varmt. Alltså jag hade aldrig kunnat bo här på sommaren. Då är det upp mot 40 grader. Och där nere i källaren var det ingen AC, ingenting. Jag höll på att dö. I alla fall shoppat på Chris Abora lite nödvändigheter. Och sen när vi var i Sverige så glömde vi en av hjälmarna. Så jag ska försöka hitta något ställe där de har hjälmar så vi kan åka två på denna. Typ för att wavechecka och lite sånt. Kul. Så det är nästa uppdrag. Nu är vi i Los Cristianos också förresten. Och det är staden jämte Las Americas. Inte lika mycket surf. Det finns surf tror jag. Men om ni har kollat för länge sedan på våra videos när jag fyllde år. Tror det var första året. Det kan vara andra. Då var vi i Los Cristianos och dök med tuber. Det var riktigt nice. Då fick vi se massa fiskar och blått hav. Det var också då Rebecca och Lisa var ner och dök. Och de hade så mycket imma på sina cyklop så de såg ingenting. Så de bara, det var inte kul att vara nere där för man såg ingenting. Och jag och Chris bara, fan vad nice var det. Helt genomskinligt vatten liksom. Kom in här och kolla igen. Second helmet. Jag har precis vattnat håret. Jag har precis duschat håret med vattendunk. Vad håller damen på med här? Duschar här, duschar med svar. Du vet att vi har en dusch. Vårt vatten håller på till slut. Vi har varit allt för lata för att fylla på. Vi har också typ haft slut på el sen vi tog färjan till öarna. Vi har varit för lata på att åka till en camping och fylla på el. För i två dygn på färjan stod vi i ett garageutrymme med noll sol. Så vi fick inte in något med panelerna. Och i morse så har vi typ ingen mat för vi har inte varit och handlat. Gud, vad har vi gjort egentligen? Jag vet, alltså jobbat typ. Och i morse så åt jag en yoghurt som jag kom på har stått i kylen när den har varit död två nätter. Men det är soja, jag tänker det var värre kanske om det var mjölkprodukter eller något ätit. Välkomna till kaoset. Nej, det är inte så kaos, lite kaos, mycket mer kaos än vad vi är vana vid att ha, har vi nu. Ja. Jag känner mig typ som Lisa för jag har så här strandskinker nu. Och exakt såna här briller vill jag ha. Fast svarta. Jag vill ha en guldig båge så här och med svart glas. Vet någon vart jag kan få tag på exakt såna här svarta? I Teneriffa. I Teneriffa. Om ni undrar varför jag alltid går med två flätor nu för tiden är för det här. Min lugg är så awkward längd nu. Jag klippte den för ett tag sedan och nu har den börjat växa ut. Och jag gillar inte den här längden riktigt. Jag har inte visat vad jag köpte.
Nu ska ni få se här. Jävlar! Ser ut som typ Kenny Starfighter. Ja, exakt! Så, parasol, flykt, älskling. Sen vi kom hit har vi haft sånt sjukt väder. Alltså vi har haft 30, över 30 varje dag tror jag, babe, va? Knappt någon vind. Alltså det har verkligen varit exotisk värme. Och på nätterna så har vi kanske 21, 22. Det är så lyxigt. Det är som skillnad från Portugal. Och havstemperaturen. Man kan verkligen ligga i här och mysa i havet. Hej, älskling! Ja! Vi är på väg till ett café som faktiskt Lisa och Chris hittade för 2 vintrar sedan när vi var här, skitlänge sedan. Och på tal om Lisa och Chris, de är med i Husdrömmar nu. Det har äntligen släppts deras byggserie med Lorenzo. Så vi ska fira dem. Vi ska också fira Julia och Jonas. För de har idag nått 10K prenumeranter på YouTube. Så vi firar våra fantastiska vänner idag. Husdrömmar, Jonas och Julia, Amalia och Robin har blivit brandmän. De har fått en brandstation och målat sin buss helt fantastiskt. Så nu ska vi sätta oss, mysa och fira våra fantastiska vänner vi har. Det här är också lyxigt. Solna somnar precis, så vi ska äta mat ihop nu. Det är inte ofta det händer. Tala om kompisar. Vi har ett kompispar från Sverige som har kommit till Teneriffa. De har varit här i Las Americas och chillat över dem. De bor inte här nu. Men de kommer att äta middag med oss ikväll. Vi tänkte egentligen googla ihop värsta pangmiddagen och bussat på. Men livet är lite annorlunda med bebis. Så vi beställer nog bara hem pizza, tror jag. Så det blir ikväll takhäng. Vi har typ inte kunnat hänga så mycket på vårt tak och ofta varit så kallt på kvällarna. Men nu är det så här 23, 22 hela natten. Så nu ska vi takhänga. Emil och Malin kommer strax. Emmy kommer en sväng med. Så det blir trångt och mysigt där uppe ikväll. Ljus. Vad vill ni ha? Vill ni ha... Vad heter det? Disco. Disco. Ja, gärna det här. Det är jul snart. Den blir jag nu. Hela dig. Hela mig. Är jag med? Kör en liten Aperol Spritz kväll här. Min favorit aperitif. Så jävla mysigt. Vi blev så många så vi får inte plats för vårt tak. Vi är... Vi är fan 10 pers nu som bara hänger myser. Vi har försökt gå ut och äta 2 kvällar. Men och så somnar hon i vagnen och så får man komma fram till stället. Så vaknar hon och så ser hon miljoner lampor och det är ljud och musik. Och hon är omöjlig att sova om. Och man ska inte mixtra med sin bebis rutinsömn för att man får sota för det sen. Så det är så skönt att kunna hänga här utanför bussen. Och att hon ligger här inne och blir nattad. Och de andra kvällarna så har vi hållit på med FaceTimes i typ 4 timmar när vi har krånglat så mycket. Och då kommer vi på, men vi har ju en cam som vi använder när hundarna är ensamma. Och den har night vision och allting. Så nu har vi tagit vårt game till next level här. Och har cam uppe. Är det min? Jag tror det. Ska jag hålla? Så är med den finaste, sötaste människan. Hon kom med tårta och så har hon köpt 10. Du kunde ju köpt 10 och så ett K. Så smart var jag inte. Du har köpt 10 000. Ska överraska Jonas och Julia. Så jävla skönt. Något, vi har ju någonting att fira idag. Nej men skämtar du?
Nej, men... Nej, jag bara, det var ett skämt. Jag såg Den här videon är i betalt reklamsamarbete med Junkyard. Jag försöker beställa så många av mina julklappar som möjligt under Black Week. Ni vet när man har tänkt ut att den här julklappen, den är perfekt. Jag väntar att köpa den till Black Week. Och sen när man går in och ska köpa den så är den slut. Nu slipper ni det, för att jag har en pre-access exklusiv länk till er där ni får ta del av Junkyards Black Week tidigare än alla andra. Och de har så extremt mycket nice deals och reor inne på hemsidan. Och Junkyard är ju en sida som har julklappar till alla. Det finns något till pappa, till mamma, till pojkvännen, till lillasyrran, till och med till morfar kan man hitta någonting. Typ 95% av vår garderob är från Junkyard. Det finns också märken som ingen annan har. Ja, eller hur? Det är lite mer unikt, lite mer skate-vibe ändå. Och inte bara julklappar. Du kanske vill unna dig själv någonting. Ett par nya vinterskor, en nice vinterjacka. Passa på nu när det är så otroligt nedsatt pris. Länken finns här nere i beskrivningen. Nu fortsätter videon. Solan har nu lärt sig att rulla runt och jag har googlat massa och det står typ att under 6 månader så ska han inte sova på mage. Men i natt och jag vaknade ett tag och rullade hon över och låg och sov jättegulligt på mage. Ja, men då rullade jag tillbaka dig och sen har jag gått in på natten. När hon lyckas rulla runt så blir hon så brutalt glad för att hon älskar att rulla runt, det bästa hon vet. Så jag vaknar en gång mitt i natten och bara tittar på henne. Hon ligger så här på magen och bara... Ja! Vad duktig! Wow! Vad nära du kommer. Oj, hon kryper. Nej, men... Hon kryper! What? Så nu kan hon alltså rulla över själv och då är jag ju livrädd att hon rullar över och ligger på mage och inte får luft när hon sover. Mm. Så att nu är morsan med här på nätterna och har extra koll. Såklart. Vi har absolut ingenting i kylen eller liksom inget i frukostväg. Så nu när vespan är nere ska jag bort till en Mercadona och handla. Kaffekokare här inne som går på vår el, men nu efter färjan när vår el var väldigt low så har vi gått tillbaka to the old ways. De här är brutalt nice, jag tror de kommer från Italien och Italien har ju nice kaffe. Och vi körde alltid med de här vårt första år när vi bodde i Fordan och körde runt. Och det blir sjukt gott kaffe faktiskt. Och gasol har vi, vi fyllde faktiskt på innan vi landade fastlandet. För här på öarna är allting lite krångligare, känns det som. Och där var det så sjukt smidigt. Det var en jättesöt liten gubbe som kom och fyllde åt oss och så var det klart. Och nu tror jag att vi har gasol så klarar oss kanske ett halvår. Oh, men gud! Tänkte ju ge kaffe till babyn när han är tillbaka. Ah.
Något annat väldigt spännande. Ni vet ju att Puck har fuktskada. När han blir fuktig på kroppen så får han små sår typ. Och då var det en av er som kommenterade att ge honom laxolja. Och att det hjälper. Och jag tror fan det har hjälpt. Tips, testa det. Alltså, jag vet inte om det är någon forskning bakom det. Men testa om er hund har såna sår på grund av fukt. För det verkar ha funkat. Oj, äter du upp hela den nu älskling? Det är lite crowded. Vad var det då? Herregud, vi går i. Jag glömmer gå från. Men vi har kommit ut. Emmy paddlar in igen för min skull för att hämta den. Paddlar ut igen. När hon är på väg ut så blir jag liksom, kommer in ett skitstort sätt med vågor som inte jag var beredd på. Så jag blir bara totalt dränkt av den. Jag vet fan hur länge jag var under, men det kändes typ som 10 sekunder alltså. Minst, och i det där läget när man är trött 10 sekunder, det när jag känner bara hur jag börjar chippa typ efter andan här, att jag måste komma upp. Så jag blev fan rädd. Så jag paddlar in. Emmy kommer in igen, lämnar GoPro till mig. Paddlar ut igen, så hon har paddlat ut 3 gånger nu liksom. Och jag känner mig som världens sämsta surfare. Bra Jonas. Jag och Solveig har precis facetimat med mormor och morfar som är i vårt hus. Alltså det är så sjukt att vi äger ett hus som vi ska hem och renovera. Nu kan man för första gången se hur solen står. Och det är typ det viktigaste, för att huset kan man ju ändra hur mycket som helst. Men läget går ju inte att göra något åt. Och det är så fint, solen bara skiner in och det ser så mysigt ut. Och de håller på att riva sommarstugan som vi bodde i somras. Den ska rivas helt och så ska de bygga en ny, ett nytt boende, ett permanent boende där. Så att så länge har de flyttat massa möbler till vårt hus som de kan låna det lite i vinter. Det var många som undrar sig, varför är det massa möbler kvar i ert hus typ? Hur var det? Nej, det var sämsta surf på länge. Nej, varför? Jag blev så jävla uppäten. För första gången så ska Sollan få smaka på både ananas och en smaknapp. Hon är ju ingen tjej som tar napp annars. Hon har aldrig gjort det. Nej. Det skulle vara spännande att se hur hon äter, om det är en bit i liksom. Idag är det en speciell dag hörni, för idag fyller Solveig 5 månader. Hur fort har inte det gått? Det går så fort. Det händer så mycket grejer hela tiden nu. Nu ska helt plötsligt hennes naps vara mycket mycket längre. Och de ska vara färre. Men jag vet inte om hon gradvis ska ställas in på det, för att varje nap, när det står typ så här, nu ska ni helt plötsligt sova 1 timme, de har aldrig gjort det innan, de har bara sovit typ 30-40 minuter. Men jag vet inte hur man ska vänja, har ni tips? Hur får man dem att sova, fortsätta sova? Det är bara att följa napper. Ja, jag tänker det också. Ju äldre hon blir, ju tyngre blir hon. Och våra armar håller inte sitta. Alltså man kan sitta och hoppa i typ 2 timmar. Och efter det, alltså man har så ont i axlar och armar. Så när mamma var här, vi har beställt hit en hoppgunga som vi ska sätta upp i bussen. Okej, min tanke då är att ta en sån här, sätta där det är en stålregel. Så det håller jag. Typ här. Ja.
köra självborrande skruv, hänga upp gungan, klart. Det vi hade velat gjort egentligen är att ha den i sängen för att kunna ha benen i sängen och studsa runt så här. Exakt. Men hoppgungan är liksom för lång så det går inte. Så där blir nog fan skitbra. Hoppidi hopp. Hoppas vi att det inte är någon el här då. Just det. Tre olika karbinhakar. Nej, den var för stor. Det var som jag tänkte. Shitans pommes frittans. Karbinhakarna jag köpte var för stora. Så de går inte igenom själva kedjan på hoppgungan. Och nu när jag åkte bort med vespan så var det stängt. Men vi har ju andra grejer att göra. För det första, bara byta snabbt till rostfria bultar uppe vid räcket. Så när man fäller ner och upp för att stoppa. Och sen köpte jag även en golvbrunn som jag ska skruva fast under bussen nu. Där fläkten, luften till toan går ut. Okej, älskling. Skit inte nu. Där är den. För när man kör ibland så luktar det skit. Och genom att ha en vinkel under så trycks inte luften upp när man kör. Så vi slipper skitlukten när vi kör. Så ja. Vilket skitlätt. Åh, jävlar! Vad är det? Fäll ner den svarta. Okej, det var så länge sedan jag körde vespan. Man växlar ju den. Och kopplingen är jättetrög. Den är inte jättelätt körd den här. Så jag ska bara övningsköra lite innan. So far so good. Här är plane. Ska vi se. Kopplingen. Tanken är på och sånt. Du behöver inte röra något där nere. Okej. Coolborsan. Men gör så och så går ner så. Nu drar Emmy och morsan iväg på tur. Får vi se om de kommer tillbaks. Under tiden så chillar jag och Solveig i skuggan. Och vi ska sova. Visste du det? Det är en sån tjejgrej och skriker. Tänk om du och jag har gjort det när vi har varit iväg varje gång. Om det går bättre. Kör ni här. Okej, andra försöket för dagen med lite surf. Grejen är, nu har jag min egna cykel. Och jag bromsar så här. För det finns inga bromsar på. Min tanke är att jag ska nog fan hitta en cykel som funkar. För det är så gamla bromsar. Och jag har försökt hitta nya... Alltså helt nya bromsar, hela systemet, men det är svårt alltså. Och det är livsfarligt att åka med den här och bromsa med fötterna. Folk kollar på mig som om jag vore en jävla idiot. Nice, ja, alltså det är ju jävla nice backdrop, solnedgång.
inte jättestora vågor, vilket jag typ diggar nu eftersom det som hände mig sist. Vi får se om vi tar några. Ja. Jag är väldigt bajsnödig också, måste jag säga. Jag glömde skita. Eller kanske om du blir rädd i vattnet. Om du ser mig typ 40 meter längre ut än alla andra, då vet du. Nu får du visa vad det går för. Ha? Ja. Hon har rivit sig i pannan. Det är inget jack utan det är ett litet rivmärke. Så nu vet alltså, Emmy är vår coolaste kompis. Hon har dedikerat hela sitt liv åt surf. Hon är så fruktansvärt duktig. Och surfar för svenska landslaget. Surfat i OS. Alltså hon är den mysigaste, mest genuina människan. Oj, hoppidi, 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 oj. Nu skulle man ha haft en sån här hoppgunga i taket. Här, nu skulle man ha haft en sån här hoppgunga. I ain't never felt a kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay alone. Hur sjukt är det här då? Kolla vad jag hittade när jag och Emmy var på butiken. Det är en apelsin. Jag trodde det var en jättelime. Men det här är liksom en apelsin. Vi smakar på den. Du kan ju faktiskt lägga grejer i smaknapp nu. I ser det ut som en exakt helt vanlig apelsin. Oh! Apelsin med lite sting i skulle jag säga. Surt var det va? Det är det andra sura du har smakat på idag. Wow! Wow! Men nu var det ganska gott. Var lite nytt. Det känns som att jag bara har varit i bussen hela dagen idag. Vilket jag har, eller de här två dagarna, den här vloggen. Alltså förr, vi gjorde så fantastiska vloggar. Vi hade allting strukturerat och planerat. Och videon blev så bra. Det är så annorlunda nu när man har kid. Hur man strukturerar upp allt och... Det är mycket svårare att jobba nu. Hon går ju såklart först. Nu har jag typ ingen aning om vad vi har filmat den här videon för exempel. Vilket så är det typ varje vecka. Och varje vecka så tänker jag nästa vecka. Oj, vänta. Jag har alltid varit en perfektionist lite i våra videos. Jag har lagt väldigt, väldigt mycket tid på vinklar, redigering. Alltså varje video har jag velat få helt perfekt. Vilket jag har fått släppa väldigt mycket på nu när man har bebis. Och det är lite jobbigt helt ärligt. Att inte kunna leverera som man vill leverera. Att man inte har tiden riktigt. Och det tar nog bara lite tid att komma in i det nya
Den nya YouTube-livet. Du är bäst puck, vet du det? Det var mysigt. Det var... Fan vad fint det var. Det där vill man ju ha när man surfar. Alltså det är så det ska ha. Sunset surf med några vänner. Ingen stress, ingen liksom bråk i vattnet. Det var mysigt. Mysiga, gosiga vågor. Så om ni vill hänga med och surfa så måste ni likea, kommentera, prenumerera. Så får ni en prio. Det är nya grejer nu alltså, varje video så lurar du lite folk. Ja. Att likea våra videos. Ja, men ni kan vinna en privat surf session med mig. Ni får ha det bra så länge. Puss.